5 över krön till höger för plus krön i vänster 360. Vänster 360 här. Höger 3 plus i varning, höger 3 minus. Vänster 2 minus öppnar till höger 4 plus. Höger 5 minus 120. Vänster 5 minus i krön till höger minus över krön 40. Ja. Höger 2 minus 60. Krön till vänster 40. Krön till vänster 5 minus handlar om 40. Höger 4 minus öppnar till vänster 3 minus smalt 80. Till vänster 3 minus upp över krön 300. Dubbelvarning, vänster 2 hinder in och ytter 60. Det är dubbelvarning över 3. Höger 3 minus 2, höger 3 minus. Vänster 4 plus över krön till en sten höger 3 minus. Vänster 3 halvlång över krön. Det blir lite större vänster 100. Vänster 4 över krön ner på 3 till höger 4 minus. Varning vänster 3 ner på 2 plus. Vänster 3 höger 4 öppnar lång och ner på 3 plus över krönet. 80. Höger 5 minus till vänster 3 plus över liten krön 150. Höger 5 minus dubbelvarning vänster 2 plus över krön hinder inner till en sen höger 2 plus. En höger 2 plus 120. Vänster 5 minus till höger 3 plus halvlång till höger 2 vägskäl 250. Krön till dubbelvarning, höger 3 plus öppnar till bro, vänster 4 minus halvlång 80. Höger 4 halvlång 50. Varning litet krön till höger 3 lång 60. Vänster 5 minus till vänster 5 minus 250. Vänster 550 till vänster 5 minus 250. Sen är mål 250, stopp.